Välkommen till en samtalskväll om naturskogen då jag ska vara moderator. Och jag heter Jenny Evert och jag är biolog, journalist och skogsägare. Och tanken är att du ska kunna ställa precis vilka frågor du vill den här kvällen till en väldigt skogskunnig panel. Det är du som är huvudpersonen den här kvällen. Jag laddar också med frågor. Varför behövs naturskogen och hur kan vi rädda det lilla som finns kvar? Välkommen! Hoppas att vi ses. Ja, nu blev det kanske mycket. Ja, men jag tror det blir jättebra. Jag tror att det kanske inte gör något att det är lite sårlig bakgrund, eller? Nej, jag tror inte det.